Okej, okay, så då har vi ju kommit fram till sista föreläsningen som är den här. Och nu handlar det ju om arkitektur och design och icke-funktionella krav i modellen. Förra gången var det motsvarande i presentationslagret och nu har vi kommit till modellen då. Yes. Ja, application, det är ju i domain-driven design-terminologi det som motsvarar kontrollen. Så vi ska se på krav på både kontrollen och modellen, alltså affärslogiken. Design patterns är kanske att lova för mycket, men några ord om mönstret. DTO, Data Transfer Object, ska det i alla fall bli. Och så ska vi kolla på transaktionshantering, inte minst, som är ett viktigt avsnitt i en sån här applikation. Yes, så först några ord då om icke-funktionella krav på applikationslagret. Och kom ihåg att applikationslagret är ju det som motsvarar kontrollen då. Och det är ju motsvarande egentligen, de här kraven som vi pratar om här, det är samma krav som vi har på modellen också. Hela logiklagret, ja, alltså kan vi kalla det. Okej, okay, först så ska vi fundera på om vi ska spara tillstånd eller inte. Igår så pratade vi väldigt mycket om tillstånd och tillståndslösa serverapplikationer. Så några ord om tillstånd här i affärslogiklagret. Ett tillstånd, ja, som vi var inne på igår också, jag tror vi har täckt en hel del av det här igår faktiskt. Tillstånd är ju om servern vet om resultatet av ett HTTP-request när nästa kommande HTTP-request kommer. Till exempel om användaren har loggat in, så ska servern komma ihåg att den här användaren är inloggad, pratade vi om igår. Här måste vi komma ihåg då att det är skillnad på tillstånd som är användarberoende och användaroberoende. Alltså även en databaskoppling är en form av tillstånd, men det är ju inga problem eftersom alla, det har ju inget med användaren att göra. Alla användare använder ju samma databaskoppling, eller servern använder samma databaskoppling oavsett vilken användare requestet kommer ifrån. Problemet är då tillstånd som är användarberoende. Conversational state brukar det kallas då. Ja, som sagt, det här är ju hela den problematiken som vi var inne på igår också. Att då tappar vi ju skalbarhet för då måste vissa servernoder associeras med vissa användare och hur synkar de med varandra och så vidare. I exempel applikationen här så det är inte skärmiskt nu. Åh, tack. Frågan om jag skulle börja om då, det var bra. Jag ser inte chatten. Alltså om jag tar upp chatten så skymmer den så skymmer den även på videon sen, så det ser inget bra ut att ha chatten framme, så därför har jag inte det. Men jag kan ta om det här lilla som jag har sagt nu. Vi har ganska gott om tid idag. Först så sa jag att vi har kommit till sista föreläsningen som är den här och som handlade om framförallt om icke-funktionella krav och också lite om arkitektur och design i kontroller och modell. Och sen var vi hunnit titta, visa här. Och, ja, det här det var ju det jag berättade om vad föreläsningen skulle innehålla. Och så höll vi på med tillstånd då. Jag tror egentligen det behöver inte ta om det här kanske. Kom ihåg nu, avbryt jättegärna och ställ frågor eller kommentera. Men ni måste prata för jag ser inte chatten. Så vi pratade om skillnaden på användarberoende och användaroberoende tillstånd. Och sa ju som sagt då att oberoende tillstånd är ju inga problem. Till exempel en databaskoppling. Problemet är ju användarberoende tillstånd. Ja, men vissa användare är inloggade eller inte. Och sen var jag framme här då. I exempel applikationen här, eller jag i Spring då, med Spring Web MVC, så är det annotationen scope som anger livslängden för ett objekt. Och problemet med användarberoende tillstånd, det är ju session då, en session.
Så det är om vi har scope session som vi får problem. Om vi har scope application, ja, då lever den ju över hela, eller då delas den ju mellan alla användare. Det finns bara ett objekt för hela applikationen. Och har vi request så lever den bara över ett HTTP request. Och det är lugnt också, det är ju inget tillstånd som sparas mellan request, utan det är just om vi har något som är bundet till en HTTP-session, scope, då får vi ju problem. Då har vi användarberoende tillstånd. Men exempelapplikationen här är, alltså banken är tillståndslös. Den har ju till exempel ingen inloggning, så snabbt är problemet. Genom att inte, användaren inte kan logga in, det krävs ingen inloggning. Så den är helt tillståndslös då. Ja, det finns en service i domain-driven design-terminologi är en controller då, och det finns bara en sån, och det är en bank service som inte har någon scope-annotation alls, vilket betyder då att den har default scope som är application, eller singleton heter det då, men det innebär application att den går, att det är samma som används för alla användare under hela applikationens livstid. Och kan vi se, ja, det kan vi spara. Kan vi istället fundera lite på JavaScript-applikationen. Den är ju ett REST-API som har krav på sig, om vi ska följa REST ordentligt, att vara tillståndslöst. Och det är den också. Ja, egentligen behöver vi inte ta om det. Det var ju det vi ägnade en stor del av gårdagens föreläsning om, att berätta om hur den kunde vara tillståndslös. Jag börjar inte prata om det igen nu. Utan går istället vidare, lämnar tillståndsproblematiken och går vidare till nästa icke-funktionella krav eller arkitekturella frågeställning, kan vi kalla det, på kontroller och modell. Och det är frågan om när vi ska synkronisera med databasen. Så det finns egentligen två huvudalternativ som man kan använda sig av. Det ena är att för varje request, en metod i en service exekveras till följd av ett request. Alltså det är ett HTTP-anrop från användaren resulterar i ett anrop från presentationslagret till kontrollen eller servicen. Så en metod i servicen per HTTP-request som gör det, som det är systemoperationerna då. Det som användaren vill göra görs av en metod i kontrollen. Så en variant att hantera synkning med databasen då är att kontrollen laddar hela modellen, domain är modell alltså, från databasen, använder den, först ladda, två, använd, alltså anropa affärslogikmetoderna i modellen, och tre, lagra. Så ladda upp hela modellen, använd modellen och spara tillbaka modellen ner i databasen igen. Den andra varianten är att kontrollen eller servicen cachar objekten. Alltså inte laddar upp dem från databasen när de behövs och sen sparar dem i minnet som Java-objekt eller vilket språk vi nu har. Och inte synkar ner dem till databasen när en metod tar slut. Ja, då går det ju snabbare naturligtvis. Men istället så har vi ju problemet med att hålla modellen, att modellen ska ha rätt tillstånd hela tiden. Som sagt, skapar vi en sån modell som funkar som en cache av data, av entiteter, så blir det ju antagligen snabbare eftersom vi är färre databasanrop. Vi behöver inte hålla på att synka med databasen för varje metod. Men det blir enormt mycket mer komplicerat just av den anledningen att vi har en cache som vi måste hålla uppdaterad om flera olika trådar, alltså som hanterar olika HTTP-request, håller på och använder den här cachen. Hur vet vi att objekten alltid reflekterar det senaste tillståndet, aktuellt tillstånd? Och hur vet vi att det inte blir någon form av kapplöpningsproblem när flera request försöker komma åt vår cachade modell samtidigt? Så då får vi hela cachningsproblematiken. Och cachning är ju ett rätt stort område med mycket teori som vi blir tvungna att hantera om vi gör så.
Dessutom, om vi inte synkar till databasen så kan ju inte någon annan applikation använda datat i databasen, för det finns inte ens i databasen utan det finns bara i minnet i vårt program då. Så det gör ju att det här alternativ 2, även om det är snabbare, är ganska komplicerat. Och därför så är det absolut vanligast att använda alternativ 1, som var just att läsa från databasen innan varje systemoperation börjar och att skriva det nya tillståndet till databasen innan systemoperationen slutar. Och ja, som sagt, det är det enda realistiska valet egentligen. Det innebär ju förstås jättemycket anrop av integrationslagret. Det känns ganska konstigt att skriva en sån applikation, kan man ju tycka, just på grund av alla de här anropen av integrationslagret. Men egentligen är inte skillnaden så stor och problemet så stort som det känns som när man skriver sån kod. Därför att om vi har prestandaproblem, då kan vi lösa dem med hjälp av OR-mappningsramverket och databasen. Till exempel, både databasen själv har säkert cachning och OR-mappningsramverket har säkert cachning. Så ett databasanrop i vår kod är inte någonting som exekverar ner i databasen, utan det går bara i minnet i programmet i alla fall till den cachen i OR-mappningsramverket, om vi har konfigurerat det bra. Eller i värsta fall till databasmotorn, men inte ner i databasläsningar på disk, eftersom vi kan konfigurera databasens cache också. Så det är inte alls så mycket databasanrop som det ser ut. Och det här området... konfiguration av OR-mappningsramverk och databaser är något som allt för ofta glöms bort. Det finns ohyggligt mycket prestanda att hämta på välkonfigurerade OR-mappningsramverk och välkonfigurerade databaser, inte minst ur cachningsaspekter. Det är något som man verkligen inte... Databasen är inte någon sorts svans som bara hänger under programmet, utan den är ju väldigt viktig. Och välkonfigurerade databas finns det väldigt mycket att hämta på. Exempelapplikationen använder ramverket Spring Data och Spring Data JPA för att anropa databasen. Och den använder då alternativ 1, alltså att synka före och efter varje systemoperation. Och vi kan till exempel se på de där metoderna då. Så här har vi bankservice som är den enda kontrollen i den här applikationen. Och om vi tar och tittar på till exempel deposit, så ser vi ju här att, först ser vi ju här förresten att den testar sina inparametrar, som vi var inne på, pratade om igår. Men det var det här jag skulle visa. Här så hämtar den ett konto ifrån databasen. Så account repo är DAO:n som anropar databasen via GPA eller GPA. Här så hämtar den ju då ett konto som den ska jobba med. Den här sätter ju in pengar i ett konto då. Det är vad den här systemoperationen gör. Så den hämtar kontot här. Här så utför den systemoperationen, anropar modellen som den hämtade här och gör insättningen. Och sen finns det inget explicit anrop av databasen, utan det är upp till GPA att synka med databasen. Men den GPA kommer att göra det då, så det sker en uppdatering av databasen sist i systemoperationen. Yes. Över till nästa arkitekturella frågeställning, som är felhantering. Och då frågar vi oss, måste vi bestämma vilka undantag ska rapporteras upp till presentationslagret? Alltså vilka undantag ska kontrollen lämna ifrån sig upp till presentationslagret? De måste ju vara av någon abstraktionsnivå och innehålla information som är relevant för presentationslagret. Vi kanske inte ska skicka upp SQL exception med någon databas eller SQL databas felkod som inte säger, för då skulle vi göra det så blir presentationslagret beroende av databasen om den ska hantera det, utan vi kanske vill, vi måste passa in, se till att undantag som kommer upp till en nivå ovanför har lämplig abstraktionsnivå och lämplig information för det ovanliggande lagret.
Hur loggas meddelanden och hur visas de för användaren? Ja, förmodligen, förhoppningsvis på samma sätt då, som i presentationslagret. Alltså det är vi låter presentationslagret, det är fel att säga. Vi har bara ett logg-API, det är bättre att säga så. Och oavsett då, om ett felmeddelande ska loggas i presentationslagret eller i kontrollen eller något annat lager, så använder vi samma logger överallt. Och då vet vi att utskrifterna till loggen blir konsistenta och ser ut på samma sätt alltid. En fråga som kan dyka upp här är när ska felmeddelanden loggas, i vilket lager? Jag tycker gott de kan, det stör inte om de loggas i alla lager där de dyker upp. Om det är felmeddelanden som tyder på buggar, vilket är typiskt, det är runtime exceptions. Felmeddelanden som bara affärslogik fel, alltså att någon har försökt övertrassera sitt konto till exempel. Det är inte så mycket att logga för kanske, för det behöver inte fylla loggen med att någon har skrivit fel summa i ett uttag. Eller vad det nu kan vara som ger ett affärslogikfel. Så. Men däremot runtime-undantag, som att databasen inte går att nå eller att vi får ett null pointer exception eller något som tyder på att programmet inte funkar som det ska. Det bör vi ju logga. Och det kan vi med fördel logga i varje catchblock där det hanteras. Inte att vi måste, jag säger inte att vi måste ha ett catchblock i varje lager för att logga det hela vägen. Utan snarare kanske att om vi hanterar felet så loggar det gärna också. Okej, men det är inte... Det är bara en tanke. Det viktiga är att vi bestämmer hur loggning sker på ett genomtänkt sätt. Som sagt. Exempelapplikationen har egentligen inte så mycket felhantering i applikationslagret i kontrollen, utan skickar upp alla undantag till presentation. Och så är det presentation som har felhanteringen. Viktigt här i sammanhanget är att felmeddelanden i undantaget, alltså det är själva meddelandet som man stoppar in i undantaget, som finns i undantagsobjektet, det är inte en del av vyn. Om det kastas något undantag nerifrån integrationslagret, felformaterad SQL-sats, det spelar ingen roll vad. Även om den här på punkten gäller även om det är något som egentligen vi kan tycka skulle passa i vyn. Om vi har ett, säg att vi försöker hålla på, användaren försöker övertrassera sitt konto och så kastar vi något form av bank exception eller overdraft exception, och meddelandet är attempt to overdraft account eller not allowed to overdraft account eller någonting. Då kan man ju tycka att det skulle kunna visas i vyn eftersom det är ett välformulerat meddelande. Men så ska vi alltså inte göra. Utan sådana strängar i själva undantagsklassen är aldrig till för att visa för användaren. Utan för att de är till för loggning eller för utvecklarna. Då. Och för problemen som skulle uppstå om vi visade sådana felmeddelanden från undantagen i användargränssnittet, det är att vi skulle ha vy i det lager där undantaget kastades, där den strängen skapades. Och ja, då får vi en massa problem. Hur ska vi hantera internationalisering och hur ska utvecklarna som sitter och hackar i något lager långt ifrån vyn veta vad det här meddelandet egentligen är till för? Det är en sak om vi har en liten applikation och skriver alla lager själva, men om det är en stor applikation och de som skriver något djupliggande lager inte har särskilt mycket koll alls på vyn, hur ska man då veta var meddelandet ska skrivas ut eller hur detaljerat det ska vara eller vem som kommer att se det eller någonting? Vad har vi för standarder och praxis omkring felmeddelanden? Vi kommer att få en massa personer som sitter och hackar på vyn utan att ha någon kontakt med vyutvecklingen egentligen. Och egentligen är det illa nog även i en mindre applikation som den vi skriver här, när vi skriver alla lager själva. För det räcker med argumentet egentligen att vi får vyn utspridd över alla lager om vi visar de här felmeddelandena för användaren. Det är illa nog. Yes. Det var några ord om felhantering. Ja, vi såg ju nyss att det här är... Ja. Att den här applikationen
kollar sina inparametrar i alla lager. Vi kan ju se att förresten JavaScript Express-applikationen också gör det. Här har vi till exempel kontrollen i REST API:et i JavaScript-applikationen. Och här ser vi ju, här är till exempel metoden login, och här ser vi att den börjar med att validera inparametrarna. IsLoggedIn validerar först. Ja, även här är praxis att alltid validera inparametrarna innan vi börjar göra någonting. Det är bättre, för då kan vi ge ett felmeddelande eller kasta ett undantag som säger någonting ogiltig parameter eller någonting. Istället för att vi börjar göra jobb, utföra det som den här ska göra och metoden kraschar någonstans mitt i på grund av att någon parameter hade ett otillåtet värde. Och då får vi, dels har vi halvgjort jobb som vi måste städa upp efter, och dels så måste vi, så kommer undantaget som kastas inte att tala om att parametern hade ett felaktigt värde, utan att det var något annat konstigt fel som uppstod på grund av att parametern hade ett felaktigt värde. Så det är en bra praxis att ha fel, kolla parametrarna överallt innan vi börjar arbeta med dem. Och det är inte så hyggligt mycket jobb att skriva sådana kollar som man kunde tro. För har vi väl skrivit de checkarna, alltså att en sträng inte är tom eller att den bara innehåller siffror eller ett datum eller någonting, då är det ju väldigt enkelt att anropa samma. Det är bara en rad kod egentligen, alltså att anropa den checken på andra ställen där samma kontroll behöver göras. Precis. Okej, nästa sak som vi ska titta på i de här modellkontroller är internationalisering och lokalisering. Och det är ganska snabbt gjort, därför att ingen av de här applikationerna, varken den med server-side rendering eller REST API:et med client-side rendering, har något data som visas för användaren. Allt innehåll på användargränssnittet kommer antingen ifrån databasen eller från data ifrån databasen och ja, text användargränssnitt ifrån presentationslagret. Så ingenting kommer ifrån de här lagren. Det som skulle kunna vara något, det var ju meddelanden i undantag då, men som sagt så är de inte till för att visas för användaren och behöver därför inte internationaliseras. Säkerhet är också ganska snabbt avklarat, eftersom i båda applikationerna så är en process, bara det finns inga nätverksanrop mellan lager. Så därför finns det ingen väg in. Det är bara vanligt metodanrop när vi hoppar mellan lagren, och därför är det ingen risk för säkerhetshål då. Och sen är vi framme vid funderingen om DTO:er då. Och då är ju frågan vilket data som ska användas för kommunikation med presentationslagret. Och vi kan ju förstås inte ha affärslogikobjekten och skicka upp dem till Vyn, för då skulle ju Vyn kunna anropa dem direkt och gå förbi kontrollen, vilket betyder att vi bryter mot MVC. Och dessutom så missar vi hela transaktionshanteringen, eftersom den sköts av kontrollen och djupare liggande lager. Och vi missar också hanteringen, alltså JPA, OR-mappningsramverket. Vet inte om presentationslagret, så om vi uppdaterar något data där så kommer det aldrig att synkas i databasen. Så det blir helt enkelt helt fel i många aspekter om vi skickar upp affärslogikobjekt till Vyn, och Vyn får anropa affärslogikmetoderna som uppdaterar modellens tillstånd. Och vi vill ju förstås inte ha primitivt data heller, eftersom vi skriver ett objektorienterat program, så vill vi hålla ihop objekt och inte ha getters och setters för varenda primitivt data. Så det betyder att vi måste använda en DTO då. Och då säger ju mönstret DTO oss att vi ska skapa sådana DTO:er, data transfer objects, som inte innehåller någon logik utan bara är databehållare för att skiffla data mellan lager. Här är det lämpligt att göra en liten poängterat value object. Det finns en viss förvirring i begreppen här. DTO kallas också alltså ett alternativt namn kan vi kalla det, är value object. Value object.
eller VO då. Och det, här är det ett visst problem med terminologin, därför att i olika sammanhang, ska jag säga, olika communities menar olika saker med DTO till exempel. Här, min användning av DTO här kommer mycket ifrån Java, har sitt ursprung i Java i världen, och då betyder DTO en ja, det som vi har sett helt enkelt, ett objekt som bara innehåller data och som är till för att skickas mellan flera lager. Men i andra sammanhang så betyder, när vi säger DTO, så betyder det att den går över, att det är ett nätverksanrop, alltså att det är något som skickas över nätet och att det därför är långsamt. Och därför kan man läsa åsikten att använd inte DTO för det blir i någon stor utsträckning, för det blir för långsamt då. Och då är det underförstått att det är ett interprocessanrop om det är en DTO. Och i de sammanhangen så det vi kallar DTO här kallas då istället för VO, eller Value Object. Ja, spelar väl ingen större roll vad vi kallar det, bara vi vet vad vi menar och andra förstår vad vi menar. Så med det, men ja, bra att veta att DTO kan betyda lite olika saker i olika sammanhang. Här menar jag då alltså ett objekt som bara innehåller data och som skickas mellan olika lager, till exempel kontroller och vy. Och det verkar ju ganska lätt att ja, vi kör med DTOer, så vi skapar DTOer och skickar dem och ser problemet löst. Men det uppstår snabbt ett nytt problem. Vi får en ohygglig massa DTOer. Programmet behöver inte bli särskilt stort innan vi börjar känna oss lite obekväma med att vi har en absurd massa olika DTOer som är svåra att hålla reda på. Till att börja med så kommer vi behöva en DTO för i princip varje objekt i modellen. För vi vill kunna visa objektens tillstånd antagligen. Och då måste vi ha en DTO för att skicka tillståndet till vyn. Sen börjar vi ha DTOer som innehåller delar av modellobjektens data. Eller kombinationer av data från olika modellobjekt. Ett exempel på när det uppstår är om vi tänker oss att vi har en vy som visar någon form av lista. Det kan vara en lista över personer som har sökt jobb på det här företaget i rekryteringsappen. Så här har vi ansökan, sökande 1, sökande 2, sökande 3 och så vidare. Så finns det någon sorts sammanfattning om varje sökande här. Och sen kan användaren som är en rekryterare då klicka på en. Och då dyker upp en ny vy med mer detaljerad information om den sökande som användaren klickade på. Och då behöver vi en DTO för att visa den här summeringen kanske, och en annan DTO för att visa den fullständiga vyn. Klart vi skulle kunna använda samma DTO i båda fallen, men då skulle vi i den här, där det bara begränsad mängd data, ha en massa fält som var noll. Och det är ju kanske lite, börjar man också tycka efter ett tag att det känns lite knasigt att ha en massa irrelevanta fält som inte får anropas, för de innehåller inget värde. Så här dök det ju då upp behovet av två DTOer, den mer detaljerade och den mindre detaljerade för samma objekt i modellen, nämligen en sökande. Och fler kombinationer av DTOer med olika mängd data dyker upp, så vi tenderar att drunkna i DTOer. Och då finns det lite olika sätt om hur vi kan hantera det. Idéer, alla har sina för- och nackdelar. En tanke, och som är den som används i exempelapplikationen, är att DTOerna inte är objekt utan interface som bara har get-metoder, alltså en read-only-vy av entiteterna, av modellobjekten. Så det som skickas när kontrollen skickar ett tillstånd till vyn är en faktisk entitet. Men vyn får bara veta, vyn har den deklarerad som interfacets typ. Och kan ju då enbart anropa get-metoderna. Alltså får en read-only-vy av modellen. Och riskerar därför inte att anropa affärslogiklagren. Klart kan man säga, hallå där, du, den som skriver i vyn kan ju bara kasta om objektet till själva
modellobjektet och sen börja anropa affärslogiken i vyn. Det är klart det går, men syftet här var inte att det vi håller på med inte att ha någon sorts säkerhetsaspekt för ett inre anfall på vår sajt, utan vi håller på att hitta på ett stöd för något som kan undvika att den som utvecklar vyn av misstag börjar anropa affärslogikmetoder. Och med den här metoden, read-only vyna-interfacen, så har vi kommit en bit på väg. Den som skriver i vyn måste åtminstone explicit kasta om ett objekt till affärslogiktypen för att kunna anropa affärslogikmetoderna. Och förhoppningsvis inser väl den då att nu gör jag något fel. Det är åtminstone en hjälp för att det ska bli rätt. En annan variant är att använda en hashtabell av något slag. Någon instans av Java util map kanske. Ett problem här är att vi har ju nyckelnamn, alltså en samling nyckelvärdepar för datat. Så skickar vi upp en användare så har vi nycklar, användarnamn och så dess värde, tillgänglighet, vilka tider den kan jobba och så vidare. Då måste ju alla lager som inblandade använda samma namn på nycklarna, och det kan vi lösa genom att deklarera nycklarna i enums eller interface, företrädesvis enums. Ett annat problem med den här lösningen är att den inte är typsäker. Ett objekt i en map returnerar ju, eller en metod i en map returnerar ju objekt, och som måste sedan kastas till rätt objekt. Då kan vi argumentera mot, jaha, men du kan använda generics. Nej, det kan jag inte riktigt, därför att med generics så måste hela mappen ha samma typ. Alla metoder måste vara string eller int eller någonting. Vi kan inte ha olika typer på olika metoder, vilket vi typ normalt har i en DTO. En annan variant är ett objekt av cached rowset, som är ett objekt som finns i paketet Java Access SQL och som ungefär liknar ett result set utan databaskoppling, kan vi säga. Så vi får upp en databastabell helt enkelt där vi använder sånt, och jag skulle kunna skicka den till presentationslagret. Men då blir vi ju presentationslagret beroende på databasdesignen. Dessutom, den här är en del av JDBC, vilket gör att det funkar inte med JPA eller något annat OR-mappningsramverk. Och sen har vi ju förstås den första metoden. Att bara ha en, låt oss drunkna i DTO då. Det är synd, men det funkar i alla fall. Det är absolut ett sätt att lösa det på också. Okej, så det var fyra olika sätt att hantera DTOer, alla med sina fördelar och nackdelar. Vilken vi än använder är det viktigt att DTOer är immutable. Alltså att det inte går att ändra deras data. De ska inte ha några set-metoder. Och data är lämpligtvis, fälten är lämpligtvis final. Precis. Och då slipper vi helt tråd och transaktion. Behöver inte vara rädda för trådproblem och transaktionsproblem. Det finns ingen risk att olika objekt håller på att uppdatera samma DTO samtidigt, eller att den uppdateras i fel lager eller någonting sånt. Utan vi kan vara lugna för alla sådana problem. Ett annat bra råd är att göra ett speciellt, eller bra råd, en möjlig lösning som kan övervägas, men som absolut inte är ett måste eller den enda lösningen, är att ha ett speciellt paket i modellen för DTOer. Egentligen två varianter står i samma mening här. Antingen göra ett speciellt paket för DTOer, eller inkludera DTO i klassnamnet, eller båda delarna. Poängen med båda de här lösningarna är att det ska vara det som står här. Det är lätt att se att det här är en DTO. För när vi skickar en DTO till presentationslagret, ja, då behöver vi importera DTO:n förstås till den koden i presentationslagret. För DTO:n är ju deklarerad i modellen. Och då kommer det i vyn att stå import model. Någonting. Och då kan vi börja kanske känna oss obehagligt emot så här, om det står import model i vyn. Bryter vi inte mot MVC eller DDD eller vad vi använder nu då,
Nej, om det då står någonstans här DTO, då vet vi, aha, det var en DTO vi importerade. Ja, det är ju lugnt, den är ju till för att skicka data mellan lagren. Hur långt har blivit? Hur kommunikation... Nej, just det. Hur det här löste exempel applikationen. Ja, den har ju lösning nummer ett, read-only interface. Kan jag titta på något sånt kanske? Jag vet inte, det finns ju den där filmen om den här applikationen från föreläsning 5. Kan jag ta en snabb titt? I modellen, domain, så har vi account till exempel som är affärslogikobjektet och det implementerar ju account DTO som innehåller bara get-metoder. Och i servicen då, kontrollen. Find account returnerar då account DTO. Så det är den typ som vyn ser. Fast det som returneras är ju förstås egentligen ett account. Alltså själva account-objektet. Så, och i JavaScript-applikationen kan vi kolla på det också. Där är det så att den använder istället variant nummer 4. Alltså att faktiskt köra med DTO-er. Och göra ett objekt. Det finns bara två DTO-er i den här. Ett för användare och ett för meddelanden. Så, i den här lilla applikationen är det inget problem. Det kunde ju bli det om den skulle växa. Okay, till exempel. Den här till exempel då som... returnerar alla meddelanden som någon har skrivit. Och den returnerar en array av MSG DTO. Och det är verkligen objekt då. Varje DTO är ett objekt. Och var kommer de ifrån? Jo, de skapas redan nere i... Ja, just det, det är där jag, här jag är. I integrationslagret, i DAO:n. I den här metoden då. Så här, den här metoden är... anropet av databasen via OR-mappningsramverket som är SQLize i det här fallet. Och den returnerar en array av modellobjekt som beskriver, eller av objekt, SQLize-objekt som beskriver alla ett objekt för varje meddelande. Och sen skickar vi den arrayen till den här metoden createMSGDTO som finns här längre ner i samma klass. Ja, där vi helt enkelt skapar ett nytt objekt för varje meddelande. Så den gör helt enkelt objekt av DTO:er för varje data som ska skickas. Och en anledning till att jag har valt den lösningen här istället för interface är att det egentligen inte finns någon modell här. Eller det finns i alla fall ingen affärslogik överhuvudtaget. Utan det här är en ren dataskyfflar. Applikation som bara skickar data mellan användargränssnitt eller mellan klient och databas. Så den modell som finns, de här MSG och user, de är enbart till för att tala om för SQLize hur de här entiteterna ser ut. Det finns absolut ingen affärslogik alls i den här applikationen. Så, och då är vi framme vid transaktionshantering som är resten av föreläsningen. Då tar vi rast här, tänker jag.